Hej och välkomna till en liten ny video, eller det är bara, vad heter det? Eller jag tänker nog bygga en farm, där jag kan, vad heter det? Vad är det för fel? Eller hoppa! Okej, det där var bara det. Där jag kan, vad heter det, ta, vad heter det, mat till tigrarna, men de vägrar äta, de vill bara äta mig. Det är det enda de vill äta. Jag är rädd att tigrarna vill äta. Men de kanske har god smak. Vad fan, jag smakar jätteäckligt. Jag är väldigt bra. Har du smak? Nej! Varför skulle jag göra det? Men det, annars kan du inte veta om du smakar. Jag smakar jätteäckligt, jag är vegetarian. Jag äter inget fett kött. Eller det kanske är därför, för tigrar äter växter. Växtätare. Och då kanske de äter mig för jag är växtätare. Jag ska se om de kan äta två. Nej. Den tappar pinnar till den här creeper. Det är dåligt. Eller vänta, ta tiger. Ät fåren. Nu äter den. Nu har den gillade fåren. Hoppas det inte låter vitt djur. Ingen av mina albino-djur får dö. Tänk om du får ett albino-får. Ett albino-får. Alla får är albino. Nej. Utom nästan alla är albino. De har ju inte vit tyg. Ja, de har vit päls. Men tiger vill inte äta en liten får. Den hänger de... säga att min lor är en liten får. Nej! Varför är det en teknisk drake? Eller krokodil? Men alltså, det är bara en bugg. Det finns nu tre krokodiler, en av den dem har buggat. Den har ju tjus i, den hade tjus i sig. Men det är bara bugg, det är inte den krokodilen som är den klassiska. Den klassiska. Hur kan den ha tjus i sig? Men det är ju en grej, kolla, krokodilen, det vet inte någonting med krokodilen. Kolla här, jag vill. Så får du se att det är någonting med krokodilen. Det där var ingenting. Det där var, du bara inbillade dig. Kolla. Så här ser krokodilen. Det är inte någonting. Kolla. Den är normal. Eller tror du att det var en alligator? Då ska jag spåna en alligator. Det var någonting konstigt som hade tus i. Du är inte på att påhitta historia. Nej. Och här är alligator, den är normal. Alligator är lite mindre krokodil, det är den, typ, den största skillnaden i den här världen. Och då får vi testa den tredje. Varför skulle jag hitta på något sånt där? Jag kollar vad nu är det... Titta på att... Kolla er lite, nu är det en arena. Herregud, det ser ut som en inhägla. Ja, det här kan man ta krabbor. Men det finns säkert krabbor i den här världen. Men det är jättedumt. Varför har du inga krabbor? Krabbor! Jag äter inte krabbor. Krabbor är äckliga att äta. Hur vet du det om du inte äter krabbor? De luktar äckligt. Det är ju mögelost också. Mögelost, det är äckligt. Det går på lite. Jag tycker det är äckligt. Jag tycker mögelost är gott. Visst, inte. Inte all mögelost, men det kan vara gott. Mögelost är gott. Du är gott. Det är bland. Då får jag testa den tredje krokodilen. Vad har hänt med den tredje krokodilen? Den tredje krokodilen sitter... De är jättekonstiga. Eller, kolla. Vill du se alla tre krokodiler? Och vilken du tycker om? Den tredje krokodilen har blivit buggad. Krokodil och alligator. Kolla här. Här får du se skillnaden och vi kan se vilken som vill. Här får du se alla tre krokodiler bredvid varandra. Kolla, Emil. Jag fick en så färdig. Va? Det där var jättekonstigt.
Det där krokodilen som du sa, den förvandlas. Den har förvandlats till alla krokodil. Kolla! Kolla! Den har bytt färg! Kolla, den har bytt färg! Va? Va? Fan! Den bytte ju färg! Det är det jag säger. Va? Nu blir den en sån där krokodil! Och kolla, kolla! En här, en här, en här. Och kolla vad händer. Vad händer? Den är skum. Nej, det blir som en krokodil som kan byta färg. Det kommer bli jättekort. Jag vill ha det här till min park och bli tjäna rika pengar. Eller kamouflage-krokodil på min titel. Men den har inget bra kamouflage. Nej, men den byter färg. Det kanske bara är för att det kan finna kameran. Den byter ju färg. Det är väldigt många från det här, kolla. Kolla. Men varför byter de färg? De här krokodilerna fungerar. Jag behöver kolla till mina gorillor. De där har elut. Flygande elut. Takt på dem. Du skojar så mycket. Nej, men kolla. De har flygande. Jag vet, men du säger det på ett så roligt sätt. Tycker jag. Tycker du... Åh, kolla, här är min lantilla gorilla. Det är flickan. Jag önskar att det var pojken, för då hade den varit stor och muskulös. Ja, vi har en pytteliten flicka. Stora pojkar mot små flickor. Så är det i gorillavärlden. Pojkar är bättre än flickor i gorillavärlden. Inte i lejonvärlden. I lejonvärlden så är pojkarna större, men flickorna är bättre. Det enda pojkarna gör det är att få någonting att malla sig. Det låter så roligt när du säger det på så konstigt sätt. Jag går runt och mallar sig. Kam och krokodil. Eller vad ska jag... Var... Nej, jag kan nog ha den bredvid, vad heter det? Jag vet nog vad jag tänker ha den. Jag kommer att ha den bredvid min normala krokodil i Legland. Och sen sån där klasig krokodil. Nej, jag kan ha den i den där floden. Kam och krokodilen. Men det är valhaj här inne, lite valhaj. Var det där då? Det är en valhaj. Men de är ju mycket större än det där. Jag vet, men det finns en bossvalhaj. Det finns en valhajsboss som är stor. Men alltså, det är lite klassigt. De vet nog hur en valhaj ser ut, de som har gjort det där. De tänker nog att det är som en haj. Ja. Men alltså, det är inte det här bollet jag vill. Det är ett helt annat mod, det där valhajen. Det kom från ett helt annat mod. Och det modet ger två olika raser av haj. Kolla, nu ser de båda två. Valhaj och vad heter det? Och en vit haj. Och så här ser valhajen ut, Emil. Du har sett det, men så här ser vit hajen ut. Kolla, Emil. Och nu, så här ser vit hajen ut. Ja, jag fångar gudinklad. Vit hajen ser bra ut. Vit hajen ser jättebra ut. En ål! Ja, en ål. Jag vill inte ha en ål. Finns det några val?